Ja. Morgon, liten skara. Antar att alla är ute och plockar svamp idag. Det är svampväder, det är därför att de inte är här. Okej, det här är kanske inte en vanlig andakt då, utan det är en rapport egentligen. Som Liliana och jag var i Canberra förra helgen, från torsdag till söndag. Och det var den årliga konferensen för Blessed Family Department i Europa. Och så att jag kommer att säga en del saker, några funderingar jag hade, lite av den presentation jag gav där. Och sen kommer Liliana på slutet att prata lite grann om andra saker som hände där då. Just det. Så att jag bara satte en titel på det här. Att lära sig hela livet då. Det är någonting jag har gått och funderat på faktiskt väldigt länge, måste jag säga. Och på något sätt så har det här fallit på plats under framförallt det senaste halvåret, skulle jag säga. Och det har ju att göra då med att vi som människor, vi har ett behov av att utvecklas. Och vi börjar ju då som enskilda individer, eller vår relation i början är ju mer till våra föräldrar och våra syskon, men så småningom så i de flesta fall så bildar vi familj. Och då, det märkliga är ju då liksom att i livet generellt är det ju så att om man ska göra någonting viktigt, eller man ska lyckas med någonting, så behöver man utbildning. Till exempel om man ska köra bil, så behöver man utbildning i det. Det är inte bara så att man bara sätter sig i bilen och kör utan vidare. Utan man kanske behöver ett visst antal timmar. 50 timmar till exempel. Eller någonting sånt. Är det rimligt? Vad tycker ni? 50 timmar kanske för att lära sig köra bil. Men om vi tänker på någonting annat då som är mycket viktigare, nämligen ett äktenskap där man ska leva ihop med någon och där man ska hela livet kanske kunna leva ihop och förverkliga någonting och ta hand om barn och så vidare. Där finns det ingen utbildning. Är det rimligt? Och det inser vi att det är orimligt egentligen. Åtminstone borde man lägga 50 timmar på det. Eller vad tycker ni? Det är liksom ett minimum någonstans. I alla fall, min poäng här är lite grann att den här utbildningen då, och det handlar ju om familj väldigt mycket, och vi då, vår rörelse som heter Familjefederationen för världsfred och enhet, vi borde ju liksom verkligen ligga i framkant här. Vi borde ju vara ledande i det här egentligen. Och det är vi ju inte riktigt, kan man väl säga. Men jag tror vi är på väg i alla fall. Vi börjar inse liksom behovet av det här. Och det finns idag fler och fler i vår rörelse som jobbar professionellt med det här, och olika program börjar komma fram. Så jag tänkte bara kort liksom beskriva någonting av det här. Och det var som jag sa det här, att just det här med att vi behöver göra prov av olika slag. Även när vi ska vi ska ha ett yrke till exempel, så det är klart vi utbildar oss och vi tar olika prov och tester för att visa att vi kan det här. Men just när det gäller äktenskap då förlitar man sig på känslor istället. Och det är ett ganska trubbigt verktyg när det liksom blir jobbigt och svårt på olika sätt. Så att vi behöver mer utbildning här. Mer, så. Och då tänkte jag bara liksom, det jag har funderat på rätt mycket, och som jag tror jag gjorde den här presentationen delvis där i Canberra då, kring det här, att vi skulle behöva utbildning vid olika stadier, olika steg i livet. Och det är dels före äktenskapet, när man fortfarande är en enskild eller en single person, för att kunna förbereda sig då, så att man
att man kommer till en punkt att man verkligen är mogen att ta det steget. Där behöver vi. Sen när man börjar familj då, det kallar jag för ungt äktenskap här, när man precis börjar sitt familjeliv. Sen när man har levt tillsammans ett antal år och man kan kalla det för avancerat eller utvecklat äktenskap. Och så småningom då när man blir förälder. Så det är olika steg, och i alla de här stegen borde man ha program eller utbildning så att man lär sig mer hela tiden. Så att man har en möjlighet att hantera det här. För det dyker upp olika saker som, om man inte har tänkt igenom det här, då kommer man ju hamna i situationer som är komplicerade och svåra och man vet inte hur man ska hantera dem. Och då kan jag säga det att en sak som inspirerar mig väldigt mycket under den senaste tiden är att vi fick kontakt med en syster som heter Hilde Wiman som bor i USA. Hon är från Österrike, men hon har jobbat med sådana här frågor, familjerådgivning, coachning och så vidare i 25 års tid. Så hon har en väldigt lång erfarenhet. Och Lilian och jag lyssnade på ett webbinar som hon gjorde ihop med någon annan då, nu ganska nyligen då. Det var 4 olika sessioner. Och där berättade hon då att när de har bott i USA och flyttat runt lite grann. Vid en tidpunkt så var de också med i en baptistkyrka, en sån här gigantisk storkyrka som hade 15 000 medlemmar. Och då var det så att pastorn där, han hade ett krav på folk som ville gifta sig i den kyrkan. Och det var ju huvudsakligen yngre par då. De var tvungna att gå en kurs med honom i 1 år för att förbereda sig för det där. En liksom äktenskapskurs, eller vad man ska kalla det då. Okej. Men inte bara de, utan också deras föräldrar var tvungna att delta i kursen. Och då pratar vi om att ge stöd, nämligen. Stöd till unga par som gifter sig och ska försöka bilda och utveckla sin familj. Och då sa den här Hilde till den här pastorn att, men du, är inte det här lite överdrivet då? Nu vet jag inte hur ofta de gick, men ändå va. Då sa han bara så här, du sa han, om inte de får den här utbildningen så är de chanslösa, de här unga människorna. De blir kära i varandra, de vill bo tillsammans, de vill leva tillsammans. Men när det verkligen börjar när de verkligen ska göra det här och kanske får barn och så vidare, de kommer inte att klara det här. Och det är ju liksom den här skilsmässofrekvensen då man ser hur många som helt enkelt inte klarar av det här. Så de behöver det här, inte bara utbildning, de behöver stöd. Och det var just det här med att föräldrarna skulle vara med också. Jag säger bara det här som ett exempel på att hur seriöst man tar på det här i vissa kretsar då i alla fall. Och då kan man ju fråga sig, hur seriösa är vi? Jag bara ställer den frågan utan att svara på den. I alla fall, jag ska inte bli för långrandig här. Vad har vi gjort då egentligen? Jo, vi har ju betonat väldigt mycket, skulle jag säga då, genom principen har vi försökt förstå det här, hur vi ska utvecklas, och vi har ju pratat mycket om att vi ska lägga en grundval av tro, som då handlar väldigt mycket om vår relation till Gud. Det är någonting inre, det är någonting vertikalt. Vi gör det på olika sätt genom bön och studier och göra olika betingelser, även genom att vi har gått på workshops och så vidare. Och mycket av det här har ju varit vårt fokus. Vi har fokuserat väldigt mycket på det här. Och då kan man ju säga att den andra biten som vi pratar mycket om då, för vi pratar om det här, men också om att vi skulle skapa en relation till vår omvärld naturligtvis, till de människor som finns omkring oss, till samhället. Och i det här fallet pratar vi också om i ett äktenskap, relation mellan man och hustru då. Och då liksom på den biten som ofta är det är en svårare sak.
Så att hur hanterar vi den? Jo, då skulle vi ju idealt sett naturligtvis, i och med att vi skapar den här, vi försöker på något sätt i en grundval av tro kunna bli mer gudomliga, så att säga, i vårt sätt att leva. Och när vi därför möter svårigheter, frågan är ju då på vilket sätt vi hanterar dem. Gör vi det med vår fallna natur eller med vår gudomliga natur? Och det är ju det som är frågan då. Och då känner vi då liksom att vi har fortfarande mycket att lära i det här. Och därför skulle jag säga just utbildning på olika sätt är väldigt viktig för oss. Och då ska vi se här. Ja, man kan också beskriva det på det här sättet som jag tänkte på sen. Att det är som en trappa. Och liksom, det börjar ju då innan man liksom har startat. Man kommer så långt så att man har bildat familj. Och sen är det ju en utveckling då. Liksom. Och i en trappa så går man ju steg för steg. Man börjar ju liksom inte högst upp, va? Eller hur? Man börjar inte med föräldraskapet. Många har ju kanske hamnat i den situationen. Man blir förälder helt plötsligt. Men man har liksom inte hanterat de andra sakerna. Och då liksom kan vi förstå liksom att det kan lätt bli problem. Utan det här är ju liksom en utveckling. Det vi skulle gå egentligen steg för steg. Och det är viktigt att vi försöker göra det för att ha så bra möjlighet. Alltså, så god möjlighet som möjligt att kunna till slutet bli föräldrar och kunna hantera det. Så det var lite av såna här funderingar jag har haft. Och frågan är, har vi de här verktygen? Har vi de här programmen? Och då kan jag ju säga att till stor del så finns de idag. Och ska vi se här. Ja, före äktenskapet då. Vi deltog då i den här webbinar som hon gjorde, den här Hilde Wiman. Och de kallade det för real love in dating. Dating är ju ett begrepp som vi kanske känner så här tveksamt då, men låt oss säga då i vårt fall inom matching. Och hur kan vi då kan vi börja med nyckelfråga då. Första frågan man kan ställa sig: när är jag redo för en relation? Och det är klart att det är kanske inte så där självklart lätt att svara på en sån fråga. Men det finns ju då olika verktyg för det här, och de tog ju upp olika saker där. En sak som nämndes då, det var ett så kallat Relationship Readiness Quiz. Okej, det är 10 frågor som man ska svara på ärligt, bedöma sig själv. Var är jag? Var står jag? Ingmarie, du gjorde väl det här innan du gick till matching, va? Nej, det var det jag trodde. Gjorde inte jag heller. Ingen av er gjorde nog det. På vår tid så existerade inte det här. Utan det var, hur många år hade du varit med i kyrkan? Hur många andliga barn har du? Och så vidare. Det var det som avgjorde det hela. Ganska trubbiga verktyg om man ska nu se det ur ett mer... det här. Så det här är faktiskt ganska bra. Jag tittar på det lite. Och även om det inte är något absolut svar så ger det en bild av var befinner jag mig just nu. Och det är ju faktiskt ganska viktigt alltså. Om man försöker att gå in i en matchingprocess och man inte är mogen för det, man är inte redo för en relation, det är ganska meningslöst. Både för en själv och för den andra partnern. Så det här, och det kan jag ju säga liksom, om man använder det här materialet som de presenterar här, kommer det ta mycket längre tid med matching. Men det kanske är bra, för då slipper man problemen senare nämligen. Så, ja, det var bara en sak. Ja, för att återigen går det tillbaka till mig själv. Det börjar ju med mig själv. Jag måste ju på något sätt ha min egen stabilitet och kunna ha en egen
känna ett egenvärde i mig själv. Och även ha en möjlighet att kunna betrakta mig själv. Att kunna ha en självkännedom för att kunna tjäna andra. Så att återigen går det tillbaka till det här. Hur utvecklad är jag? Är jag redo för det här? Så att återigen, jag behöver att fylla upp min egen tank för att sen ha framgång i det här. Så att jag tycker det är ett jättebra material, måste jag säga. Och hon har gjort det här ihop med en annan person då, som har utvecklat liknande material, som inte är med i vår rörelse, men som förstår oss. Så det här var gjort specifikt för vår rörelse, det här materialet. Ja, om man sen kommer vidare då, så om man säger okej, jag är redo för det här. Jag känner att jag är redo för en relation. Vad är nästa fråga? Jo, i den här processen, hur vet jag att den här personen är rätt för mig? Och då kan man ju säga att naturligtvis så kan man ju ha en viss intuition, man kan be över det, man kan få andligt kan man känna liksom, det är helt okej. Men det kan ju också vara bra att ha andra, så att säga, verktyg att mäta med för att kunna bli mer säker på att det här känns rätt. Va? Och då, det de pratar om då väldigt mycket här är att vara helt ärlig. Transparent brukar vi prata om. Att man verkligen säger som det är. Vilka problem jag har också, om det är så. För att man inte döljer någonting. Annars kanske det är så att man har saker som man... För att någonstans är det ju så här, om jag träffar en annan person, jag vill ju inte visa min dåliga sida egentligen, eller hur? Är det någon som vill det? Tror inte du? Vi försöker alltid visa vår bästa sida. Men samtidigt har vi andra sidor som inte är lika bra, och det är faktiskt bättre att vara ärlig om det. För att om man döljer det och sen efter 5 år säger men du, alltså, jag har det här problemet alltså. Ja, har du? Hej. Det är ju inte så bra. Så att vara ärlig, och även se och kunna prata om sådana här saker. Det är ju viktigt. Va? Eller att saker att tala om som är viktiga. En del av de här är ganska självklara. Jag tror ni som har gått igenom olika processer, det är klart ni har pratat om sådana här saker. Jag vet inte om allt, men kanske mycket mer i och för sig. Och de här yttre sakerna är ganska självklara. Man behöver prata om de här. Men sen kanske det finns svårare teman också, som faktiskt också är väldigt bra att ta upp. Och här betonar de ju då att verkligen göra det. Till exempel konflikthantering. Hur ska vi hantera det om vi får konflikter? Istället för att liksom skjuta det under mattan och säga att vi kommer aldrig att ha några konflikter. Det kommer aldrig att finnas. Liksom. Nej, inte andra kanske, men inte vi. Så återigen så tror jag att prata om det här från början då. Hur ska vi göra liksom? Eller vad kan du göra om vi får en konflikt? Hur skulle vi hantera det? Eller familjebakgrunderna som är jätteviktiga. För man kommer ju från helt olika bakgrunder. Varje familj har ju på något sätt sin egen kultur. Och att förstå att det här påverkar oss. Och även kanske fundera över relationen till föräldrarna. Och hur kommer den att förändras när jag gifter mig, etc. etc. Ja, det finns ett antal sådana här. Eller dåliga vanor. Hur kan jag hantera det? Och så vidare. Att vara väldigt ärlig om det här. För då har man större chans att sen man kan gå vidare, man är helt öppen, man känner varandra mycket bättre och så vidare. Det här är en del av de saker de pratar om. Jag tycker det är jättebra material. Så det här finns redan. Faktiskt. Som en hjälp. När det gäller att när man kommer till en punkt där man ska börja sitt familjeliv,
Där faktiskt hade vi nu ett helt nytt material som de har tagit fram i Österrike. Preparation for starting family life. Det är en syster där som jobbar professionellt. Hon är familjerådgivare. Jobbar för kommunen, tror jag, där hon är en av de större städerna i Österrike. Hon har jobbat länge med det. Och hon har tagit fram det här materialet huvudsakligen. Och de gjorde en one-day workshop med det till alla som åkte nu till välsignelsen i Korea. Och som senare då. Så det här, jag tittar också på det här materialet. Nu ska vi se. Ja, det är här alltså. Det här kompendiet. Och här är en del saker de tar upp då. Hur kan man kommunicera på ett effektivt sätt? Det är ju jätteviktigt. För många i alla fall. Skulle jag säga. Och det är verkligen så att i det mesta i en relation så är kommunikationen viktig. Att man kan prata, att man kan uttrycka, att man kan lyssna på varandra, att man kan förstå varandra och så vidare. Hur kan man lösa konflikter? Hur kan man svara på sin partners känslomässiga behov? Hur man utvecklar vänskap och hur man delar på ansvar i en familj. Det var bara några av de här sakerna. Det är massa olika punkter här som de tar upp. Ett jättebra material som vi kan börja använda direkt faktiskt, skulle jag säga. Så att redan så finns det en del bra material. Och går vi vidare, för jag ska inte bli för långvarig här. När man har bott tillsammans några år, när man levt tillsammans ett tag, så kanske man behöver mer utbildning, nya saker har dykt upp. Kan vi säga det, vi gjorde just den här som heter The Marriage Course, som kommer från England. Det är en kyrka i England som har utvecklat det här under många år. Jättebra material. Och vi hade några utav våra second generation familjer här som gjorde den här kursen. Vi gjorde den här nu i somras. Och vi föreslog det här för 3-4 år sedan. Då fanns det inte så stort intresse för det. Men nu när vi frågade, då var det snarare så att man ville verkligen det här. För att man hade upplevt det här. Man hade levt tillsammans ett tag och upplevt att ja, det kanske inte var så lätt. Det var inte så enkelt. Så det här materialet kan jag säga är från min utgångspunkt ett jättebra material. Där man tar upp många olika ämnen. Och där det är dels en undervisning, men det är också mycket dialog mellan makarna där. Privat, man sitter och diskuterar olika frågor som man kanske aldrig pratar om annars. Så det här finns också. Så att, det man kan säga då, det här föräldraskap, det är ytterligare ett material då som behöver tas fram och utvecklas. Men jag känner att vi är på väg och man kan bli mer klar över det här. Sen skulle man ju kunna lägga till på det här egentligen. Redan innan skulle vi kunna säga till exempel söndagsskola eller det här materialet som Tim har gjort om karaktärsutbildning. Det är ju ett material som faller in väldigt väl när man är lite yngre. Eller hur? Det finns ju också jättebra material ju. Och egentligen kan man också säga vi då som är lite senior citizens. Vi som har blivit lite äldre. Ja, jag kan säga att den här kursen, när man ser den kursen, för det är nämligen videoinspelning, så man ser där vilka som deltar då. Och många som ger testimonies och vittnesbörd då. Och det är många som de har ju bott ihop, de har ju haft familj i 30 år. Och de tyckte att den kursen var jättebra för dem. Så att egentligen så, det spelar inte så stor roll. Man kan hela tiden lära sig någonting nytt. Och det är det jag menar med att lära sig hela livet. Att vi behöver det. Vi behöver liksom förnya oss på något sätt och utveckla oss. Och inte stanna upp. Ja.
Nu ska vi se var vi hamnar här. Ja, då kommer jag till, då ska jag lämna över ordet till Liliana då, för att det jag ville säga var mer den här strukturen som jag tror vi behöver se med utbildning och att vi lär oss hela livet. Så det var ju en del av det vi gjorde där, men det var mycket annat som togs upp. Och det här är en bild på de som var där. Ja. Det var 40-50 personer från olika länder. Alla länder var inte där, men ni ser också att Mike Balcom var där med sin fru, han som är vår nya ledare här. Och David Hanna som är ansvarig för European Blessed Family Education and Blessed Family Department. Plus en hel del annat folk. Så jag lämnar över till Liliana. Och du bara klickar här, va? ¿Cuál? Där Okay. kommer det fram. Okay. Så. Jag ville visa the schedule, men det var för stor för att göra en PowerPoint, så vi skrev lite sådär. Hilde Wiman, vi pratade med henne genom Skype. Och ja, det var ganska kort, men man kunde göra många frågor och ja, hon är mycket öppen och snäll och vill så gärna svara på oss och prata och stödja ungdomar etc. Hon var i Frankrike och hon kan komma om man bjuder henne. Sen William Haynes pratade också om de här på engelska patterns in the Bible families that we could apply for our own restoration. They are patterns just to overcome the weak parts we have and become stronger and happier. Det var inte så långt. Sen de rapporterade om välsignelsen i Canberra. Hur många par var det? 17 par. 17 par, och de sa att det var väldigt fin och vacker där. Och sen det var olika personer som pratade. Tema var behov av sexuell integritet. Och det var rapportkonferens i Las Vegas. David Perry är amerikan bror ansvarig för Family Department i Frankrike. Seja Kunziges, anti-Seja, hon har varit många år som stöd i STF. Fortfarande är hon. Så hon har enorm erfarenhet och många testimonies om ungdomarna. Och det som händer i deras liv och hur kan vi stödja och hjälpa. Och sen Heidi Thoresen är dotter till Jane och Ole Thoresen från Norge. Hon kunde inte vara där, så genom Skype pratade hon. Det var en video. Hon hade också varit i Las Vegas på den här konferensen. Och berättade. Och sen en annan tema, stöd för unga par. Och de som pratade var Heidi Meyer, den här syster från Österrike. Och second Jane Johansen. Wife of one of Johansens söner i Norge. Det var flera second gen. Patrick Hanna var MC, jättesnäll MC, rolig också. Och också Jane Thoresen också var MC. Och Jane came with Olle, husband, fast han är inte så aktiv, men han var där och det var också trevligt. Sen var mini-workshops. Mini-workshop är olika program som händer samtidigt och folk väljer. Jag vill lyssna på det här eller det där. Så Kurt Sackelberger från Österrike, han är som en lärare. Många gånger har han utvecklat program och pratat. Och nu är också han mycket aktiv i healing.
Så han har utvecklat någon healing-metod som är, den fungerar mycket bra, för att göra kort. Jag var en vecka i någon kurs han gjorde i Österrike. Så han bad mig också att prata. Och David Hanna var där och ville vara... Kurt skulle undervisa hur man gör. Så David var här, var in the front och de gjorde... Det kan jag berätta någon annan gång. Sen Heidi Meyer pratade om var det counseling. Och Jane Turesen pratade om educating small children. Hon gör Sunday school for very small children in Norway and she loves it. Så man kunde inte höra allt. Du var with Heidi och jag var in the mini-version of Kurt. Sen på slutet kom Michael Balcom och fru Fumiko. Och han var kort för att han skulle åka någon annanstans och berättade lite om upplevelser i Amerika och vad han har pratat med mor. Och det var mycket, mycket intressant, men kanske vi kan prata någon annan gång. Men det händer någon kristen pastor som vi känner från länge sedan samlar hans kyrka och ger välsignelse till 500 personer. Sådana saker händer. Sen Orlando Chen, Orlando man tror att det är en man men det är en tjej, second gen. Hon har jobbat länge med Geros Kunkel in the ESGD, second gen European Department. Men nu, she's taking over, ursäkta jag blandar språk. Så det är hon man kan prata med och hon ska också vara en del av the Blessed Family Department Committee. And then David Hanna, som är ansvarig för Blessed Family Department, Education Department in Europe, and now he will be the leader of Northern region. So he might come and visit. No more PowerPoint, men bara för att säga, det var en jättefin stämning. Många träffas oss varje år och man, genom e-mail och så man känner lite som att träffa goda vänner. The schedule was very tight. Jag ville promenera 1 kilometer varje dag. Kunde aldrig göra det, för det var så mycket annat. Men det här är någon planering och updating us to work for the coming year. Så man vill gärna förbättra saker och ting. Så om någon har frågor eller issues och så, it's good to give it to us and we pass it on and just to find solutions. Det var det. Jag ska bara runda av här och säga att det jag pratade om, de här utbildningsprogrammen då, så att idén är väl att vi ska försöka använda de här, men att vi kommer att göra det huvudsakligen på nationell nivå. Så varje nation får ju försöka liksom att ta tag i det här och arbeta med de här sakerna som finns nu då. Och sen får vi utvärdera det och försöka utveckla det ännu mer. Ja. I forgot. One thing that Patrick Hanna said is that now the second gen Family Department of Europe has money. They fought some, so with that they want to support different projects. And in general, the whole thing, one thing David mentioned was that, okay, the Providence continues, Mother has many goals, and what we are doing is more or less like the work of a mother, a little bit internal, a little bit embracing, not in the top of the Providence, all this, but very necessary because we have to take care of each other.